cool. Men det är extra vi släppte, vi ska ha smitt. Vi knappar bättre, lite länge, då kommer vi. Det är bäst, det är häst, ja vi gör det liv. Det är bäst, det är tjänster och tar vi liv. Det är häftigt, det är sätt i vår tid. Det kläpps när de käpper så tar det vi. Det är bäst, det är stress, men så går det dit. Men det är rätt, det är våra vi har det stålet fint. På 15 år kia bara 15 år och käpper oss här. Du förstår att man inte släpper på. Du förstår det nya för att jag tycker brott det. Men jag tycker att jag blir som de kom till 98. Jag kan inte vara här och förbi och tro en kul och slå. Du kommer här och kommer här och ligger mot oss. Du kommer att spara mig till att vi vann när vi är sådana sura. Men du kan bli där för din och pure. Vi är tre vänner och tre mikrofoner. Det är ganska jämfört.